Hej! Sekretess på förskolan. Det här arbetar vi med i kombinationsutbildningen till barnskötare i kursen Människors miljöer och SVA. Sekretess. Sekretess innebär att de som arbetar inom förskolan inte får berätta något om barn eller barnens familj för någon annan utanför förskolan. Något kan vara namn, personnummer, adress, telefonnummer och familjeförhållanden. Det får man inte berätta. Du får inte prata med familj, vänner eller andra personer om vilka barn som går på din förskola eller annan information om dem eller deras familjer. Sekretessen gäller alla förskolor i landet, både privata och kommunala förskolor. Sekretessen gäller även också om en person lämnar verksamheten, om man slutar på förskolan. Det kan vara exempelvis vid byte av arbete, pensionering när man blir pensionär eller slut på APL-period när man slutar på förskolan. Sekretessen fortsätter att gälla. Alla som arbetar inom förskolan måste skriva under, alltså signera, en blankett om tystnadsplikt. Om vårdnadshavare inte gett sitt godkännande får du inte ens lämna över någon information till skolan då ett barn slutar på förskolan. Så man behöver alltid ha vårdnadshavarens, som ofta är föräldrarnas, godkännande för att få göra någonting eller lämna information. Det är jätteviktigt. Undantag från sekretessen. Undantag betyder inte ta med eller att man kan utesluta. Man kan bortse från. Man behöver inte följa. Och när kan man liksom bortse från sekretessen? Vilka undantag finns? Jo, då vårdnadshavare, alltså föräldrar ofta, godkänner att uppgifter lämnas ut, då är det okej. Säger en vårdnadshavare, det är okej om ni lämnar mitt telefonnummer till andra barns föräldrar kanske, så att de kan leka efter förskolan. Då är det okej, då får förskolan lämna ut. Men det kan exempelvis vara i form av en blankett, alltså ett papper som vårdnadshavarna får fylla i för att deras barn får vara med på fotografering i förskolan. Så om vårdnadshavarna godkänner att information lämnas ut eller att man får göra saker, då är det okej. Så man behöver ha ett godkännande från vårdnadshavarna som har ansvar för barnen. Men det är också undantag vid anmälningsplikt. För det är så att personal inom förskolan är skyldiga, alltså måste, skyldiga att anmäla till socialtjänsten om de misstänker, om man tror, att ett barn far illa. Om du i förskolan misstänker att det här barnet, det känns inte bra, det är någonting som inte är rätt, då har man en anmälningsplikt. Jag måste då delge misstanke om oro då, att man är orolig kring ett barn, och då behöver man anmäla det till socialtjänsten som arbetar under Socialstyrelsen. Så där har vi två undantag från sekretessen. Om jag bryter mot sekretesslagen, vad händer då? För det är ju en lag som finns i Sveriges lagbok. Och om jag bryter mot den, vad händer då om jag inte följer den? Den som bryter mot sekretesslagen kan dömas till böter, att man får betala, eller fängelse i högst ett år.
När slutar sekretessen att gälla? När är det okej att berätta om saker? För uppgifter inom förskoleverksamheten gäller sekretessen länge, men i högst 70 år. Så du ska inte berätta om något barn eller familjer som går på förskolan. Det här med länge är ju svårt att tolka, men man kan läsa att sekretessen gäller så länge som risken för men kvarstår. Att risken att man berättar något som inte är okej, och det får man inte göra. Så tänk 70 år. Berätta ingenting helt enkelt. Då gör du rätt. Nu har vi pratat om sekretess, vad det är och vad som gäller kring sekretess. Nu får ni repetera och träna mer själva. Lycka till!